Okej, det är dags för kvartsfinaler i Stockholms blodbad. Vi har två stycken Bårdskogskillar som ska mötas. Och det är inga mindre än Affärsjocke och Rasmus. Ni känner till reglerna, ni har säkert haft Game of Skate mot varandra förut. Den här gången får man använda armbågar och ni ska köra stensaxpåsen. Lycka till! Rasmus börjar! Ja, det var en sinnessjuk första kvartsfinal och till slut så har vi en vinnare och det är ingen mindre än Affärsjocke! Bra skateboard!